Den stora fördelen med att kombinera det är att vi når ju så många fler elever. Det spelar ingen roll var eleven är, om den är i sin bostad eller Singapore eller Göteborg. Var den är så når vi eleven och den kan ta del av våra utbildningar. Någonting som är bra, det är möjligheten att jag kan dels ha min egen dator. Jag har klassrummets dator. Jag har även att jag kan rita. Då kan jag hoppa emellan olika program. Jag kan visa film eller jag kan visa PowerPoint. Det skapar delaktighet. Tre tipsen för att lyckas bra på distansutbildning, det är att se eleverna, att fånga upp dem, att ställa frågor, se var de är och verkligen lyssna, vad är de säger, och kunna rita samtidigt. Det är riktigt bra.